Välkommen tillbaka till vlogg del 2. Vi är fortfarande och det är 9 september och klockan är 9.35 också. Och det känns som idag kommer bli en toppendag för att vi har en seminarie klockan 1 i estnisk tid. Vi har en coronatest att ta. Vi har en fotoshoot och kanske mina kompisar kommer våga ta sig hit ikväll. Det kommer vara toppenkul. Men var inte bättre om man ska starta dagen med riktigt bra powerfrukost. Alltså lite proteingröt. Alltså lite proteingröt och hallonsylt. Så sen kanske ska vi gå och köpa en kaffe också. Jag vet. Jag tror det kommer bli en toppendag. Och imorgon ska vi nog få fixa håret lite grann. För att vi ska fixa och komma på något kul och nytt. Inte, jag är väldigt nöjd, men vi tänkte bara göra det ännu bättre. Vi får väl se vad som kommer hända. Jag kanske kommer stanna här lite längre än planerat. Men det kommer vi se efter coronatestresultat imorgon. För att det här tar det 24 timmar att resultaten kommer. Och om de är negativa som vi alla hoppas på, borde vara det, då kanske kommer jag stanna lite extra. För då har jag lite andra ärenden att göra att hinna med. Som jag nu inte kunnat göra på grund av karantänen. Men testet kommer ge mig lite mer frihet. Så vi får se. Jag har inte bokat de biljetterna än. Men jag väntar på svaren från testresultatet. Så ni får väl hänga med och se vad som händer. Men jag tror att det kommer bli en toppen vlogg och toppen dag och toppen vecka. Så hoppas ni alla har detsamma. Så vi ses snart! You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on them. Well, that's not what I was told. Then maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. What? Nu ska jag gå och köpa kaffe. Men hittills så har jag lyckats med det seminariematerialet. Och redigerat videon, jag kan lägga in den här. Kan ni se den? Alltså hur mysig är inte den här staden? Där har universitetet jag alltid drömde gå i. När jag bodde här i Estland. För den är så fin och underbar och liksom bäst i Estland också. Så det var det jag tänkte gå innan vi flyttade till Sverige. Men nu är jag jätteglad också att jag går i Södertörn för det är superhärligt gäng och riktigt kul. Glad att jag valde den. Men ja, så vi ser det snart. Så nu ska jag ta promenad hem, köpa kaffe. Men jag ska promenera på en liten runda för att få lite luft innan jag ska sätta mig inomhus. Så ses! Så det här är Hakuna Matata. Jag vet inte om alla kanske vet, men jag är ju uppvuxen här. Och är från grund och botten härifrån. Okej, så ungefär 6 år sedan så flyttade jag till Sverige från den här lilla mysiga staden i Estland, Tartu. Så jag är helt uppvuxen och ja, jag har bott här i hela mitt liv utöver de där 6 åren i Stockholm. Men jag älskar att vara här varenda sekund. Alltså det är så många minnen, så mysigt och så lugnt och skönt och liksom klart och skönt.
till Dag och Ära har vi idag nu planerat att gå och plugga. Gud, jag har struckit upp kaffet innan jag kan börja plugga. Men ja, jag är faktiskt fett taggad på det här seminariet. Men problemet är att 20 minuter efter seminariet ska jag ge en coronatest. Och tiden från dörr till coronatestet tar att gå, tar 20 minuter prick. Så det kommer bli lite tight, men det kommer bli kul. Men vi ses. Nu har jag seminariet samtidigt. Så ska iväg och ta ett coronatest. Vi ska precis ta slut. Och sen har jag bara en broms i kvar. Sättningsspray. Och då är det pretty much done. Ni får hänga med snart. Så här har ni sminkningen. Dock saknas det sättningsspray. Kommer på. Fixar vi strax. Jag tror jag ska gå för det. Kajas dewy look. Och faktiskt, jag har aldrig haft en färdigheter, men den här är jag supernöjd med. Alltså liksom, om det kommer på fel, jag kommer köpa en ny, även om jag har så mycket kvar. För att den här var så himla bra, ärligt talat. Och jag har använt massa olika settingsprays genom hela tiden för tävlingssminkningen. Och det måste ju hålla. Och den här. Okej. Okay. Just det. Jag glömde blushen. Nej, jag glömde blushen. Ja, jag tar den. Ska jag sätta ihop lite. Man kanske kan få det. Vi kan vara med. Häng med. You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on them. That's not what I was told. And maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. What? Hakuna Matata. I don't know what to say. No worries. Så nu har den fantastiska Rino precis varit här. Och vi har varit och fotat, ni kanske såg lite. Men det var massa olika outfit som vi fick åka med. Och det var typ kanske var en timme och 20 minuter vi fotade, eller en halvtimme eller något sånt. Och sista vi hade, den var väldigt random. Det var den här blusen och kjolen. Men ja, det var faktiskt väldigt kul. Och nu tänker jag att klockan är ändå 6 snart. Så jag ska göra en snack. Och det får bli lite fryst hallon och havrejoghurt.
20 någon timme sen. Men jag är lite rolig. Så ja, jag har precis varit då. Innan det så var jag och tog en coronatest. Och svaret kommer jag få nog imorgon. Men annars... Eller testet var så obekvämt. De stoppade in den i näsan och sen bara snurrar runt överallt. Och sen andra på, det var inte så jättekul. Men det är lugnt, det är i alla fall gjort. Imorgon får jag svar. Nu blir det snack tid, lite serier. Och typ läsa och städa ihop de här kläderna. Och kanske duscha bort allt det här. Det här var väldigt lätt smink skulle jag säga. Det var bara en moisturizer och lite bronzer och mascara och ögonbryn. Men ja, låt se vad som hittar på ikväll. Oh my god, jag har typ redan ätit upp, men jag beställde takeaway igen. Alltså jag har bara två räkbitar kvar, men jag beställde en Vapiano Scampi Spinaci. Och det är min andra absolut favoritpasta hos Vapiano. Den som är favorit, den har de tyvärr tagit bort. Och det var salami ricotta con rucola. Med vitt vin, bignar, nötter, rucola och salami och ricotta. Så den var, den var så god. Men den här är näst. Den här heter Scampi Spinaci. Och med spinat, tigerräkor och typ sån här krämig pasta. Men då brukar jag ta med havregrädde. Men jag ska avsluta den här. Sen ska jag börja plugga, läsa lite material och planera morgondagen. För imorgon så... Imorgon så kommer testresultaten och då kommer jag kunna möta mina kompisar. Fett taggat. Men vi ses snart. Ha det så gött! Okej, så klockan är 21.32, kom ihåg. Och det är dags för att avrunda den här videon. Den blev väldigt mysigt lång. Så jag tänker att vi får väl se den. Och sen om det blir något mer roligt så kommer jag på att filma det. Men jag hoppas att ni har haft en fantastisk dag på den här fina vackra onsdag. Även om det har regnat och varit lite soligt så har det varit en supermysig dag. Och vi ses väl i nästa video. Puss och kram. Just det. Glöm inte att följa Rina på hennes Instagram. Kanske mig med. På min. Ska jag ta det så gött och ta hand om varandra. Puss och kram. Ha det så bra. Ciao.